Och det är Mrs. Robinson, det var inte svårare än så. Simon & Garfunkel. Och där blir det poäng. Nu ska vi se. Är ni med då? Här kommer den femte sista titeln. Det är en svensk låt. Smäll ett australiskt kastvapen. Som en bang, en boomy boomy bang. Da di da da di da di da da. Om en bang, en boomy boomy bang. Kärlekens budskap säljer sig fram. Ge han en skäl och få det där. Får du kärlek igen. En bang, en boomy boomy bang. I dig, en boomy boomy kärlek igen. Det man lärt sig av kärlek är att det måste till talang. Och kan följas i rytmet för den är som en boomerang. Det ska till en viss teknik du är. Och man måste ha känslan. Jag möter dig. Titta, det börjar bli som en sån här fars, en sängkammarfars. Jag känner mig som Svenne och där sitter Lotta. Jag var tvungen. Ja, men jag förstår väl det. Svenne och Britta funkar inte med det. Du bytte Britta mot Lotta. Oj, det var ju klart. Svenne och Lotta gav ju oss bang and boomerang och det är naturligtvis smäll ett australiskt kastvapen. Så är det. Snyggt jobbat där och det blir poäng. Ja! Och då, när vi räknar ihop poängen så kan vi konstatera att det skiljer 3 poäng för Putters lag har 11 och Stefans lag har 8! Ja! Så är det. Då har vi återställt ordningen. Lagen är där de ska vara. Och vi har nu 5 stycken ord. Det betyder att det blir lite svårare. Det är fortfarande 2 bomord. Det är Putters lag som får välja siffra först. Right. Britta, du är ju på G. Ettan kör jag då. Ja, vi provar ettan där. Nämen, aj. Det är första bomord. Ja, rött. Och då går det över. Ja, välj en siffra nu. 3. Bra, vi tittar bakom 3:an där. Ville. Just det. Ja. Fritjof och Carmen sitta där. Eller? Ja, vi kör den. Då får vi inte. Hur börjar den? Den är vi vet vilken låt vi har tänkt försöka spela. Bra. Mitt förslag är att vi försöker. Det är en bra början. Ja. Dammar om bommen, liten by förutan gatan. Den ligger inte långt från Rio de la Plata. Nästan i kanten av den blåa Atlanten. Och på kompass ingång sig många hundra gröna mil. Dit kom jag rida. Tack för hjälpen.
Titta. Det är ett enda lag. Vi gör det som jag ofta återkommer till. Vi bygger ju enorma relationsbryggor och broar mellan lagen. Jag tycker vi borde skapa ett superlag tillsammans. Ja, vad rolig tävlingen skulle bli då. Vi vann igen. Men ni får naturligtvis poäng för det. Där kommer den. Bra, bra. Fritjof och Carmencita, vad det är, det är Evert Taube. Nu kommer bonusfrågan. För jag ville dansa tango. Dansa med vargar. Vilken stor Hollywoodstjärna har huvudrollen i den sjufaldigt Oscarsbelönade filmen?